Hej! Jag tänkte bygga det här bygget. Till att börja med. Som ni ser är det att Teknik-Lego och Lego-byggslummet har 42 057. Alltså 42057. Och då öppnar vi det här packet. Och då ska vi se. Nu har jag fått här 3 och 1 ritning. I nästa videoklipp tänkte jag bygga det här. Och i videoklippet efter det tänkte jag bygga det här. Det här ser jag ganska mycket fram emot att bygga. Och det är Minecraft-Lego. Ja. Då ska vi se. Nu öppnar vi den här påsen. Och man har dem till. Jaha, sådana motorer. Jag hade fanns till ett annat Lego-bygge som jag ska visa. Här har vi ett annat Lego-bygge som jag köpt för 500 kronor. Då är den delen här. Och där är på andra sidan. Då ska jag föreställa liksom en riktig motor. Kolla. Här. På den där gula grejen. Då ska det liksom så här. Bam, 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 bam. Ja, ni kanske förstår eller så förstår ni inte. Spelar i vänklen inte jättestor roll. Vi ska i alla fall börja bygga. Vi öppnar bygget och nästa. Struligt, jag fick nästan slut på minne i telefonen. Men nu är helikoptern färdig och nu ska vi se. Jag tycker den var ganska häftig i alla fall. För nu ska man hålla den här. Om ni kollar här under så kan man snurra på den där kugghjulen. Så händer det så här. Oj, så nu höll jag fingret på något ställe. Lite krångligt att filma medan man håller i och snurrar. Men då ses vi i nästa gång. Hej då!